Har en grön penna. Okej. Okay. Eller inte liggande stolen. Kort division först. Metoden. Fyra får plats 0 × 2. Egentligen behöver vi inte ens skriva upp det, men vi gör det bara för att vara övertydliga. Sen har vi 21 delat med 4. Det blir 5. Och 5 × 4 blir 20. Upp till 21 är det 1 i rest. Sen har vi 15 delat med 4. 3. 3 × 4 blir 12. Från 12 till 15 har vi 3 i rest. Och därefter måste vi sätta ett decimaltecken. För nu kommer vi in på tiondelarna. Och vi fyller på med 0 efter 3:an. Och så har vi 30 delat med 4. Då vet jag att 7 × 4 blir 28. Och från 28 upp till 30 så är det 2 kvar i rest. Och vi fyller på med 0 och vi har 20 delat med 4, vilket blir 5. Så kvoten är alltså 53,75. Nu kommer liggande stolen. Så skriver man upp den så här. 215 dividerat med 4. Så under stolen, den ligger ju, skriver vi nämnaren. Och under själva ryggen här utav stolen skriver vi täljaren. Och när man gör en kort division så ser ni hur kompakt det blir. Det blir väldigt litet och får plats på ett litet utrymme. Hanna. Men liggande stolen, där måste vi reservera utrymme neråt. Och då börjar man på följande sätt. Vi ser, det var länge sedan jag gjorde den här. Lite takterna i. Jag börjar med 4 i 2 på 0 gånger. 0 gånger 4 är 0. Det skriver vi här nere. Och så tar vi och minskar det. Vi tar 2 minus 0 är 2. Och vi fyller på med en etta. 21 delat med 4 är 5. 5 gånger 4 är 20. 21 minus 20 blir 1. Vi flyttar ner 5:an. Och så har vi 15 delat med 4. Det blir 3. 3 gånger 4 är 12. 15 minus 12 är 3. Sen kommer decimaltecknarna. Så fyller jag på med 3 nollor till en början och ser hur långt de räcker. Och nu tänker jag, en nolla flyttas ner. Jag har 30 delat med 4. Det blir 7. 7 gånger 4 är 28. 30 minus 28 är 2. Jag fyller på med nästa nolla. 20 delat med 4 är 5. 5 gånger 4 är 20. 20 minus 20 är 0. Nu har jag fått en nolla där nere. Jag har inga siffror kvar efter de här, alltså när decimalerna får slut. Då har jag ingen rest kvar och jag har fått fram svaret. Varför kan man inte börja? Ja, liggande stolen. Det som du gör i liggande stolen, det är alltså det som sker med huvudräkning i kort division. Men det är mycket mer komplicerat. Det är bara för att du är ovan. Det är bara, den är inte ett dugg mer komplicerad än en kort division i tänket. Det är bara det att du tänker mera i huvudet i kort division. Medan liggande stolen, då visar du vad som händer i huvudet på dig. Det är därför den blir mer omständig. Det är därför man har utvecklat det också, för att det ska bli lite mer effektivt att jobba. Om man typ har på så här prover, eller vad ska jag säga, så man visar hur man räknar. Du gör det som där. Ja, herregud, kort division, alla gånger. Alla gånger. Jag använder bara liggande stolen när jag visar ett alternativ. En del av era föräldrar kanske jobbar med liggande stolen hellre än kort division. Och nu ser ju ni att det är inte fel att använda någon av metoderna. Det var det att jag tycker kort division är mer effektiv. Så.